Hej, jag heter Jessica Eriksson. Jag har blivit utmanad av Anna Starbrink, landstingsråd för Folkpartiet, i den här ishinksutmaningen till förmån för ALS-forskningen. Jag gör det här därför att hopp behövs och forskning är hopp. Hopp behöver man framförallt om man har en väldigt svår sjukdom eller en väldigt, väldigt sällsynt sjukdom och ALS i bägge delarna. Forskning är dyrt och mer forskning behöver vi för att fler människor ska kunna få en framtid. Därför väljer jag att ge en stor slant och ta hinken samtidigt som jag uppmanar er att sätta in pengar på det här kontot och utmanar Erika Ullberg för Socialdemokraterna, Daniel Dronjak Nordqvist för Moderaterna och Per Löfstrand för Folkpartiet i Östersund att haka på utmaningen. Sätt in pengar!